Hva vil du si, ja? Hei allihopa, så i denne videoen kommer vi jo da reagere på når vi tester godis fra USA. Nei, Skottland. Skottland, men ja. Så derfor tenkte vi i introt gjøre en liten, eller jeg skal teste Heddas kunnskaper på om hun kan gissa priset. For jeg er så jævla rik og gokna. Jeg har nyss vært I'm out of touch med priser. Jeg har nyss handlet, så skal vi se. Ja, jeg er faktisk out of touch med priser da, for at det Petter som alltid handler. Ok, så gi meg en estimated summa på slutet. Ok, for alt ihop da? Ja. Ok. De der tror jeg koster typ... Du får holde rek, altså så da. Ja, jeg tror, jeg kan ta miniräknare. Så de der... Dorthea 6-pack. I Norge tror jeg at de der koster... De kan inte kosta mer än typ 35. Jag tänkte typ 45, men det låter helt sjukt. Men det är ju helt sjukt här, så okay. Det kan ju, men jag tänker 35 för dem då. Tre gula äpplen. Det är inte dyrt. Det tror jag kostade 15 totalt. Kanske lite mer, men ja. Ja, sen vaniljyoghurt. Ja, den där kostar typ 45 eller 50. 50 tror jag. Vi är på 100 så långt. Sen röd paprika. Den tror jag kostar typ 9 kronor. So out of touch. So out of touch. Var det allt? Nej. Aha. Ja. Sen tre röda lök. Ja, de kostar typ 20. Det kan vara 10 kronors marknad då. Det har de ibland. Nej, det är Rema som märker det inte först. Jaha, då på Rema. Yeah. Okej, okay, då har jag kanske tagit för dyrt, jag vet inte. Okej, okay, sen en gurka. Jag tror den kostar typ 15. Okej. Okay. Sen crème fraîche. Lätt. Ja, den kostar typ, utan lock. Den kostar typ 25. Vindruvor, röda. Ja, de kostar typ 35. Okej, okay, sen har vi den här billiga prima lavpris tacokrydda. 10. Kanske mindre till och med. Kanske typ 5. Sen muslibar. 6 stycken. 40. Och sen till slut sojafärs. Mm, kanske typ 5. 40. 40? Ja. Och påse. Okej, okay, det räknade du med den? Ja. Du gjorde den? Okej, okay, det är 3 kronor eller någonting. Jag blev ju så rädd för att sno, och det borde ni också vara för att... Snatta. Ja. Ja, du sa sno. Ja. Det är liksom, det heter snatta på affären. Okej. Okay. Ja, men jag är också livrädd för att snatta. Jag kan inte göra det längre. Jag har sett så här videos från typ att de är precis liksom där, och sen ser man att de skäller. Och sen har det blivit lagt ut på nyheterna. Jag vågar inte gå i den fällan längre. Hallå, jag såg ut som en fucking bug. Se. Nej, vänta. Okej, gissade ni också där hemma, eller? Ja, vad trodde du? Jag trodde totalt 297. Ja. Det var... Okej. Okay. Det var 262. Åh! Gud! Det var jävligt bra på att gissa ändå. Fast det vore roligare om du sa varje grej vad de kostade, bitch. Ja, den här kostade 17. Och det lät jag till och med liksom fråga han i kassan. För jag tog ju snabbkassan. Jag lät bara vara såhär, du ursäkta, kostar den här verkligen 17? Och det är jävligt dyrt. För typ en paprika i mitt huvud, ja, kostar typ 5 kronor. Ja. En paprika? De är fan sjuvar, alltså. Den här alltså. Kostade 2 kronor. Mataffärer är 7. 2. Okej, okay, men då kan man ju leva på det då. Ja. Skinny life. Men jag tänkte ju typ göra middag nu. Jaha, då tar vi en paus då. Så kör vi reaction efter det. Hoppas ni gillade det här roliga introt. Hoppas ni gillade det. Det kunde varit en egen video. Ja. 5 minuters video på vi min kanal. Vi hade gjort den typ 45 minuter längre än vad det egentligen var. Alltså varför är min... Jag har Technic, vet ni vad det är? Det är när man har rynkor på halsen för att man sitter så här och kollar ner i datorn. Jag är ju en som sitter på datorn mycket och mobilen och sånt. Och jag har så dålig, vad ska man säga, hållning. Jag sitter så här, scrunched over, eller vad heter det? Hunched over. Scrunched. Scrunched. Jag är verkligen så här... Boycott oral. Jag är en hunchback. Hejdå.
Boykottet. Jag har en hunchback, okej? Okay? Jag är så här. Alltså jag är så här. Jag borde vara så här. Men i alla fall, vi kommer tillbaka om 2 sekunder och gör reaction efter vad jag har käkat. Here we go again. Here we go again. Ja. Med hela mitt puder rasade ut. Gud, vad kul. Okej. Hej allihop. Välkomna till en ny video då. Eller vi gjorde ju ett intro förut, kanske, om jag har med det fortfarande. Jag vet inte om jag tar bort det eller inte. Men jag gissar priset på grejer som Kaja hade köpt på mataffären. Så jävla kul. Så jävla kul. Fast nu ska vi göra någonting lite roligare. Lite mer kanske spännande då. Mm. Och det... Var det typ en katt som spydde i bakgrunden? En katt som fes. Du kan inte tugga tuggummi. Nej, jag vet. Idag ska vi reagera på en privat video på min YouTube-kanal som once var public, obviously. Det är en så hemsk video. Oh. Från vad jag minns så är det här förfärligt, äckligt, hemskt. Alltså våra... Från vad jag minns... Våra utseenden, vi måste hoppa till den här skärmen nu bara så ni kan se. Kolla på Kaja alltså, där. Grejen är att... det jag minns är att jag var 14 år och jag var väldigt så här upptagen. Nej, jag var väldigt upptatt. Ja, du var upptagen. Med vad då? Okej, jag var väldigt upptagen av att vara typ skinny. Just här. Du var väldigt obsessed med att vara skinny. Ja, i den här perioden. Ja. Och vi hade ju våra cheat days ibland. Och jag minns att liksom, när vi kom till Skottland då. Vi var på semester här, by the way. Jag vet att ni vet att vi har bott där innan, men vi bodde inte här då. Alltså det här är bara vi besökte. Ja, och då gick vi på Asta. Mataffär eller bara en typ som Target eller Walmart. Och köpte massa godis som en liten ursäkt för att liksom kunna... Ja, alltså videon var ursäkten till att äta. Ja, och jag minns att den morgonen så var jag på riktigt dåligt humör. Jag tror att vi hade bråkat nyss eller något. Hade vi. Och sen var jag så här hungrig och jag var trött som fan för att vi hade rest dagen innan eller något. Så jag var på dåligt humör, kände mig asful och var bara så här: jag är bara med här för att äta nu. Och jag tror att jag hade börjat dagen med att äta en stor jävla chokladpudding. Liksom, straight out of the bowl. En stor liksom. Ja. Tiramisu kanske. Tiramisu är så jävla gott. Ja. Så, och jag kände att mitt ansikte var så bloated för att jag hade tryckt i mig så mycket socker typ. Men det var inte det. Alltså om du kollar nu, ditt ansikte ser ju mindre ut än min. Men alltså, mitt ansikte är jätterunt alltså, där. Det här är det konstigaste jag har sett dig. Kolla på den där freeze-framen. Jag hatar det. Alltså, vad är det? Och så minns jag bara så jag tänkte, för jag håller på med en kille som är 03 här. Hur lång är den här videon? Okej, 15 minuter. Den är inte så lång. Jag håller på med 03 här och jag visste att han kollade på vårt videos. Så jag var så här, fan han kommer se mig så här jävla ful. Ja. Och sen efter du la ut den så skickade han bild av att han kollade på den här bara. Hur kan du ens gilla mig efter att ha sett det där? Det är så hemskt. I was shocked. Okej, men låt oss hoppa på cam nu. Ja. Yeah. Vi ska nu reagera på den här videon som ni ser på skärmen. Vi har inte sett den. Jag har i alla fall inte sett den på jävligt länge. Du har haft den private typ jättelänge. Ja, jag vet. För att det var så här instant regret tror jag när jag postade den här. Och jag tror inte jag klarade att se på den för jag var så här så jävla ful och jag var cranky. Usch. Okej, men vi bara sätter igång för att ja, såna här videos kan bli långa ifall vi måste pausa många gånger och prata för att jag tror vi kommer behöva göra det en del gånger nu. So let's just get started. Hej allihop och välkommen till en ny video på min kanal. I was like, yo. Vänta. Är våran bild i vägen? Ska jag göra den ännu mindre? Nej. Eller är det störande? Det är störande. Hur ska vi vara? För att kanske där ska vi vara där uppe? Hej. Är det konstigt? Nu täcker ju jag mig själv typ lite. Nej. Okej, vi kan flytta runt på oss lite då. Vi får se vart vi passar bäst. Okej. Okay. Vi sitter i ett hotellrum i Skottland för att vi är på semester. Okej, okay, så som ni kanske hör på min röst så är jag ganska förkyld och jag vet inte, du också typ. Så, alltså vi är så... Ja, men, varför är vi så blyga, äckliga bajskorvar? Varför tog vi ens på kameran när vi ska sitta där och såhär? Bara för att testa godis. Och det är helt mörkt. Det är liksom helt mörkt. Så grått. Det ser ut som världens värsta semester. Alltså viben var där nere. Det är den tröjan som jag alltid hade på mig. Ja. Vi tänkte att det stoppar inte oss från att filma en video. Så idag så... Jag menade från att äta. Exakt. Tänker vi
Du ser så blek ut, oh my god. Du ser så läskig ut. Alltså jag minns att när du kommenterade på mig där då, jag bara minns att jag var så här, fan att hon ens lät liksom kommentera på det, för jag kände mig som en ful blekfis. Ja, men det är roligt att I'm the one talking. Okej, okay, så i den här videon så tänkte vi att vi Se på mig, jag ser sur. Skotskt godis. Sa jag att vi är i England? Nej, vi är i Skottland. Ja, okej, bra. Så grejen är, vi bodde ju här som små. Jag har bott här 3 månader när jag var 4 år. Och sen bodde jag här från typ 10... Oh my god, det där 10. Det var typ 10 tills jag var typ 14. Så bodde jag här 4 månader varje år. Hallå, vi har ju samma dynamik här. 10! Mm. Vi har ett hus här. Om du har typ en storytime om mitt liv, lol, så bara skriv det så ska jag förklara allt. Men ja. Så dryg jag var, eller vadå? Skitdryg! Om ni vill ha en storytime om mitt liv så ja, jag kan typ göra det om ni ber mig. Du borde ha en draw my life. Jag vet, ja, men jag har velat göra det så länge, men jag har inte... Det är ute, men... Ja, jag vet, det är ute för länge sedan. Bring it back. Mm. Jag tror att testa lite godis, och vi har ju testat... Eller jag tror inte vi har testat någonting av det här. Eller kanske för jättelänge sedan, men liksom... Vi har inte varit här på jättelänge, så vi kommer inte ihåg liksom hur det smakar. Ja. Vi köpte då allt på Asta. Asta är typ som en Target. Walmart. Ja, typ som en Walmart. Första grejen som vi tänkte testa är de här donutsen. Alltså jag är så himla grejer. För att vi vaknade nyss och vi har ett annat hotellrum från våra föräldrar. Så vi har ingen mat. Vänta, va? Hade du ett eget hotellrum? Med Ask då? Var de gjorde inte jag. Våra föräldrar tror vi sover så, ja. Det är så här märkligt här uppe. Jag vet inte hur man säger det. Cadbury? Ja, jag vet inte. Men i alla fall, det där märket är jag... Åh, oh, fy fan. Alla, jag var elak som gjorde en sån edit av dig. Vänta, varför fan är det så ljust? Sorry. Jag är världens värsta youtuber. Men se på mig. Alltså, varför jag vet, jag ser fan? Det. Alltså, varför var vi inte typ fixade? Alltså, vi såg så dräggiga ut bara. Vi rullade out of bed. Ja, for real. Och bara såhär, nu ska jag äta. Du var ju fixad då. Ja, lite. I alla fall brittiskt tror jag i alla fall. För jag, alltså, jag har aldrig sett det någonstans annars. Alltså, om ni ser typ såhär på godis vi ska testa. På typ all choklad så är det märket. Så jag tror att det är brittiskt. Så vi kan bara ta och testa dem. Och vi kommer liksom rate allting 1-10 också. Men ja, det är lite konstigt att vi har bakgrund kanske. Men liksom, det är bara för att det var det här märket som vi tänkte att ja, men det är kritiskt ändå. Okay. Det var inte därför. Vi ville bara äta dem. Jag sa, de såg jävligt goda ut. Det var bara för att det var samma märke som godiset. Sure, bitch. Så... You good? Okej. Okay. De ser så himla goda ut. Jag kommer få panik. Vi skulle ha ätit de här igår för det var då vi köpte dem, men ja, det går nog bra ändå. Ja, jag tror alltså, hallå! Vad? Jag var så fat. Alltså så här fat mindset. Förstår du vad jag menar? Sorry, men liksom... Oh my god, det ser så gott ut. Jag är så taggad på att smaka. Alltså, ta det lugnt. Det är en donut. Alla hade varit taggade på det där. Nej. Fast den ser liksom lite konstig ut. Ja, den ser inte ens så god ut. Men jag ville bara ha mat. Alltså, vad som helst. Bara tryck det i mig, liksom. Socker. Det var... Alltså, jag var så socker-addict. Så ser de ut. Jag kommer rata allt högt. Bara för att jag var hungrig. Jag gör någonting i dem. Alltså, väldigt sött. Jag vet inte om det smakar så, jag tänker. Eller om det bara så är brist på smak. För vi är ju båda förkylda, så smakkansen blir ut exakt. Varför gör vi videon nu ens? Ja. Vi ville bara äta. Det är ju det som är sant. Som den här har varit som jag var friska, liksom. Om vi ska ge den 1-10 då. För att vara en donut. Den var så billig som den var. Ja, den kostade ju, vad kostade den ens typ? 20 kronor för 3 donuts. Alltså, varför tar vi det i betraktning? På smak. Alltså, fast priset... det makes ju sense då. Nej, priset har ju ingenting med smaken att göra. Jo, för det är såhär, den var ju inte dyr. Så om den hade varit dyr så hade den behövt vara väldigt god. Okej, okay, weird. Jag tycker det är weird. Den igår så hade den varit mjukare och godare. Så det var lite dumt av oss. Men så gör den en 7. Fast den är jättegod, det är bara att... Jag vet att det inte är så himla mycket bättre donut. Pepsi får mig att tåra. Alltså jag får tårar i ögonen av den. Det är typ såhär spicy ibland. Alltså du ser jättesjuk ut. Du ser ut som ett sjukt, sjukt barn. Nästa grej vi ska prova. Och det här, alltså det här har jag ätit innan. Det var min favorit, det var liten här. Och de heter Buttons. Det är så himla gott. Alltså om ni har varit i England
eller liksom Britain. The UK, så vet ni att det här. Så ja, ni kanske inte har ätit det här bara för att ni har varit här, men små. Alltså det är så här små chokladknappar. Alltså det är så tråkigt. Jag vet. Alltså, varför är vi så... Vi har ingen energi. Jag vet inte varför vi reagerar på just den här videon. Jag bara lött ser liksom. Jag vet, same. Men de har ju inte sett den då. Antagligen. Nej. Ni som kollar nu, så det kanske är roligare för er. Men alltså, våran energi kanske verkar låg här och nu. Alltså i nuet. Men i den här videon. I den här videon. Vi har ingen energi. Vi är energidöda. Alltså seriöst. Och grejen var att vi hade nyss typ... Eller jag hade blivit sur på dig. Så såhär, jag vill inte ens prata med dig här. Så det är såhär... Seriöst. Jag minns Why? Inte, men... Make sense. Okej. Okay. Jag håller med. Jag får en 8 av mig. Andra dagen när vi var här så gick vi ut och shoppade och så gick jag in i den affären. Hittade en stor jävla påse med sådana där buttons och bara åt hela på säkert... Ja, det gjorde du väl. Alltså jag älskar choklad. Jag hittade några så här konstiga grejer. Som lösgodis. Okej, det ser ut som en kul. Ja, exakt. Sådana små musar typ. Mus. Är... Oh my god. Ew! Du lagde den. Så vi testar en av var. Alltså... Det här är varför jag YouTube-låten inte... Hallå, jag kommer aldrig göra mukbang, tror jag. Eller, alltså, aldrig, säg aldrig. Men, alltså, bara... Här sättet jag äter på här stör mig nu. Va? Jag ser naken ut ju. I den här... Från där, om du ser... Nej. Ser ut som jag är naken. Under din. Nej. Ja, nej, nu! Jaha, nu! Ser du där? Ja, då ser ut som du är oh naken. Okej. Okay. Let's keep watching. Det smakar vit choklad med bara jordgubbsmak. Jaha, gjorde du det? Okej, okay, vi testar den vita. Då får hon en 5 av mig. Alltså det är ingenting jag skulle köpa. Oh, nej, då får en av mig. Jag kände men gud. Du är men så gud. Jävla fel. Hej allihop, så jag gick in på redigeringsprogrammet och började redigera videon. Och så ser jag att vissa delar har klippts bort när jag har filmat, så... Ja, det var ju kul. Och förresten, mina ögon är så vattniga eftersom jag är sjuk och så. Så ignorerar det. Alltså, jag är inte ledsen. Jag gråter inte. Nej, men alltså, ja, här testade vi då lakrits och jag gillar inte det. Fortsätt kolla på videon nu. Nej. Alltså, det smakar ju så äckligt typ. Men sen det här var jätteäckligt typ. Vi kommer säkert få en sån här sockerchock nu och bli helt galna. Alltså, det hade varit bra ändå för att ni är inte galna alls nu. Ni har ingen energi nu. Nej. Men alltså, vi sa väl att vi inte hade testat någonting innan. Den här hade jag ju testat innan. Det är så här, jag ville bara äta allt om igen. Den här är så legendarisk. Den är Freddo. Det är då caramel i den. Så det är liksom inte den vanliga, för den vanliga är bara choklad. Men den här är caramel Freddo. Så jag tror att dairy milk är typ, det är brittiskt. Vad menar du? Det är ju det som är mätt från den här vattens. Den, det är inte diary milk. Det är ju det här med lite diary. Nej. Jag menar dairy. Nej, men alltså det är ju det som okay. Är dairy milk. Det är ju bara liksom vanlig. Det är ju vilken typ av... Du lät typ spice upp det så mycket du kunde med... Ljud, sound ljud effects och editing. Mm, exakt. For real. För att vad var det där? Vi bara så... Det var ingenting. Jag gjorde någonting utav ingenting. För att alltså, någonting... är, Hedda gör det där hela tiden. Alltså, vadå? Säger fel på ord hela tiden. Hela tiden, det är så sant. Typ Shane Dawson, det här var någonting hon sa hela tiden för. Ja. Han heter Shane Dawson. Jag kan inte uttala. Sean. Det är så många ord jag inte kan uttala. Och jag är en stutter bitch. Liksom, I will stutter. Men jag är en proud stutter. Eller liksom, det är inte kul att stutter, men det händer och jag... I'm owning it. Okej, okay, I'm owning it. Don't! Nej, det är bara vanlig mjölk, eller? Nej, det är mjölk. Ja. Jag vet inte. Den är så söt. Den är ju god, men jag hatar att karamellen kommer överallt på tänderna. Nej. Typ 2 av 10. Nej. Jag är så skinny. Nästa blir någonting jag hittade. Men jag minns faktiskt det nu när jag ser det här. Alltså jag hade helt glömt bort det, men vadå? Vi var ju sjuka. Jag tänkte inte ens på det förrän videon började. Men jaha, det där jag minns att allt, ja men också allt smakade liksom ingenting. Så det var såhär,
Okej, kul. Ja, jävligt kul. Kul att jag ska liksom använda alltså, min binge-dag. Men alltså, även fast vi är liksom... Vi... Ja, jag i alla fall äter inte sånt här längre alls, typ. Alltså, väldigt sällan nu. Du har ju lite cheat days och sånt fortfarande. Ja. Och du låter, ja, men jag är ju sån här, nu är jag på en extrem diet och liksom tränar och liksom, ni vet. Men då, vi borde göra en sån här video ja. Någon gång när vi åker till, alltså när vi åker utomlands någon gång. Testa grejer där, mukbang-ish ja. Grej. För att det är ju ändå, jag tror vi kunde gjort en bra sån här nu. Ja, den här var ju inte så bra, men liksom, eller den är inte färdig än. För men... att vi har en wide range med smak. Alltså så här, jag är inte kräsen alls längre faktiskt. Jag gillar jävligt. Verkligen liksom ja. Allt. Ja, men. Faktiskt. Så. Så det vore roligare nu. Kanske. Astas egna märke. Vad fan är det här? Men då hade det vad varit... Vad var det för någonting? Jag vet inte, men jag... Jag har alltid velat testa typ så här japansk godis ja, eller något, så, något sånt. Vi kan beställa. Exakt. Man kan beställa sån, ett stort ass pack på Amazon typ. Med massa så här japansk godis. Typ. Let's do that. Vi borde göra det. Säg till om ni vill ha det. Om ni vill ha så här mukbangs eller att vi testar grejer. Jag lovar vi hade gjort den mer spicy än det här då. Ja, for real. Vi hade inte gjort den sjuka för det första. Det är jävligt osmart. Och jag gissar på att det här är typ som de här... Svamparna som vi har i Sverige, vet ni? Lösgodiset. Det finns en brun och en rosa, precis som svamparna vi har. Bilar, eller vad pratar du om? De är jävligt hårda. Nej. De var så här hårda att bita in till första gången, men sen så liksom så här mjuknar de upp. Usch, alltså att höra mig liksom prata om mat som beskriva om jag vore typ... mat som en expert. Ja, exakt som om jag vore en expert på vad jag pratar om. Det är Gordon så cringe. Ramsay här. Exakt. Det är där jag typ trodde att jag var där. Alltså, jag tyckte de var tråkiga. Nej, alltså de var bara jobbiga att äta. Alltså den här videon, det är bara vårt vi klagar på. Nej då, men den får 3 av 10. Det är bara du som klagar på grejerna egentligen. Jag har klagat på 2 grejer, du liksom så här. Ja. Bärsar allt. Nästa grej är också från det här chokladmärket. Och herregud, förlåt att ljuset blev jättedåligt nu när solen gick ner. It's been bad. Så det är fortfarande yeah. dåligt ljus, men alltså det är svårt att hitta bra ljus i ett hotellrum. Och solen gick ner så vi har inte det längre. Det nästa som jag skulle testa då. Vilket gör sådana bosen. Icke! Okej. Så det nästa... Sluta! Så det nästa som vi skulle testa är då någonting som heter fudge. Från samma märke som allt annat godis typ, eller ja, chokladen i alla fall. Så vi tar halva var för vi har bara en. Vilket är typ bra, för annars skulle vi ha allt för mycket. Alltså, jag känner som, om, okay. som om det var ett problem. Mm. Som om det vore ett problem. No. Jag är sockerchock. Alltså såhär, det skakar i min kropp lite grann. Sockerchock. Sockerchock! Jag menar, jag blev chock. Första gången jag har chockat på er. Jag blir galen. Crazy. Speak. What the fudge? Mm. Oh my god. Alltså den är god så. Men alltså den är allt för sockerig. Ja, det är ingen kurs i dem. Okej. Och så fortsätter jag äta. Det bara snar in tänder och bara... Nej, yes. 2 av 10 får du fan i. Samma här. Nästa grej vi ska testa är... Chewy nougat. Alltså jag gillar inte godis. Nej! Chewy nougat! Oh my god. Oh. Mm. Och det är så cringe. Vem är de här tjejerna? I alla fall jag. Det är choklad. Jag hatar choklad. Det, alltså choklad är det enda jag kan äta typ. Så jag gillar inte någonting om det här. Alltså, så jag kan ju äta det, men det är så här. Alltså allt funkar. Men tro mig, jag har en favorit. Mm. Inte mitt första val någonsin. Nej, alltså jag hade aldrig. Alltså det här är jättekul. Vad fan är det här? Kolla på det där. Alltså det är typ bruna fläckar. Okej. Okay. Det där ser jävligt äckligt ut då. What the fuck? Hmm. But I was about to munch! Jag tror det var gott. Var glatt eller? Ja. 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 Okej. Jo, alltså ser ni konsist... Alltså nej, nej, nej. Nej, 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 men den ska in i min mun. Det ser ut så snäll. Alltså, vad fan är det här? Katfia med vaj! Oj, vilken edit. Alltså jag undrar vem som frivilligt går och köper det här. Nej. Är det någon som har en favoritkodis? Jag måste ta ett snack med dem. Det är äckligast. Jag måste ta ett snack med dem. Okej, okay, witty. Men fan, 0 av 10. Alltså, vad var det där då?
Du, det var så glad. Denne videoen er så flott. Jeg tenker det her på nå. Jeg blir så glad. Jag blir så glad. Om inte de här är bra, så fuck you alltså. Aha. Alltså, hur vackert är inte det? För er som är nya till min kanal, vi kan hoppa till den här kameran nu. För er som är nya till min kanal eller inte följde mig på den här tiden, jag hade en ovanligt konstig Peppa Pig obsession som jag tror egentligen var lite så här fake. Alltså så här, eller jag gillade Peppa Pig och sen blev det så här en joke. Sen blev det så här och sen blev det älskar Peppa Pig. Ja, och så blev det liksom så att jag bara var tvungen att go along with it. Det blev liksom hennes quirky. Min quirky obsession var liksom Peppa Pig. Fast jag var ju inte egentligen... Eller jag vet inte, jag minns inte nu. Men liksom, ni ser ju här i videon. Det är jag på centret i en Peppa Pig-bil. Let's continue. My boyfriend just came home. Det jag skulle säga basically var det där med Peppa Pig. Ja, här ser ju ni att jag sitter i en Peppa Pig-bil. Perfekt va? Ja, oh, jag vill verkligen tillbaka dit. Till Skottland. Ja. Oh. Vad skulle vi gjort där? Bara gått runt på centret, ja. Och runt i våran gamla hemstad. True, det var mysigt. Och besöka... Hemstad. Våran lilla kommun. Min lilla kommun. För de har Peppa Pig. För er som inte fattade den referensen där, så var det från min oskuldvideo som vi reagerade på. Kolla den om ni inte har sett den. Peppa Pig. Alltså, de är så söta. Jag ska också ta en bild till min Snapchat. Så, kan inte alla ni typ le? Vilken pärre vill du ha? Lila. Nej, den vill jag ha. Det är så typiskt. Vi får ju chocolate overload nu. Och nu kommer den här jäveln också. Så nu ska vi prova Maltesers. Skulle vi inte säga vad vi tyckte om den? Jag sa ju att jag var disappointed. Som allt annat, jag var disappointed med allt. Och Maltesers har vi fan med. Jag åt en miljon gånger. Ja, men det är någonting annat. Reindeer. Det är julgodis. Alltså, ser ju väldigt god ut, jag älskar det. Jag har haft julgodis som kommit när det är september. Men det var redan börjat. By the way, jag måste bara säga att det här var innan jag hade mikrofon. Så det här är bara kameraljud. Mm. Så det kommer låta dåligt när jag, alltså när ni ser det här igen nu. För att ljudet blir inte bättre bara för att jag har mikrofon nu. För att det där ljudet suger. Ljudet av oss som pratar och prasslar med pappret är liksom det samma nivå. Så det är så här... Ja. Det är så dåligt ljud. Ursäkta det. Ursäkta det. Ja, men så är det så här när man öppnat den. Åh, den så god. Det är ju inte fake marketing. Nej, precis. Man får faktiskt en ren som man kan äta sen. Den smakar lite äckligt. Nej. Först innan då. Det bästa jag har haft idag. Fast den är lite äcklig. Oh. Vi glömde rate. 2 av 10, eller? 2 på 3. Ja, på 3 av 10. Vänta, va? Ja, den... Gav jag den där 3? Nej, nu pratade vi om den förra. Ja, gud, vi pratade cirklar här. Ja. 0. Den bara... Vem kollade på den här videon? Det var ju 3000, eller? Vad var det? Ja. Var det 3000? Mer. Seriöst? Vad vill de? Och 121 likes, alltså det är lika mycket som du får nu. Ja, exakt. Det är ju vem, för jävligt. Vilken följarbas var det här? För det här exakt. Är... Jag tror att jävlar. Vissa av dem är kvar nu. Mm. De har ändrats med oss. Oh, det är tur det. Tur att vi har ändrats, y'all. För att det här säger vi. Den här. Den här var jättegod. Men alltså, även fast den här videon suger så är vi ju liksom mysiga att kolla på. Ja, kanske. Tror du inte att du hade gillat dem? Alltså så här, okända YouTubers är ändå mysiga för att du känner typ att du är den enda som ser på dem. Och det blir mer så här mänskligt. Och så kanske det var någon som liksom hade köpt sig lite fredagsmys och var så här, gud. Tillsammans med oss. Fan vad konstigt om det är någon som någonsin gjort det. Bara så här, är det så du ville spendera din cheat? Kolla på oss liksom. Den är helt okej. Men den kunde ha varit lite mindre än chokladig. Lite mer krispig. Den får 4 av mig typ. Nej. 3. Alltså. Men va? Jag önskar hur jag sitter här och försöker skydda choklad. Men va? Men det är något roligt med att tänka att göra en sån här video kommer liksom ha någon impact på att någon går och liksom inte köper eller köper det godiset bara för att vi säger att det är äckligt eller gott. Det tror jag inte att den här videon hade. Nej, exakt. Men det är roligt att vi gör den här videon. För att vad har det för liksom... Men jag tror det bara var att på den här tiden jag gjorde video om allt. Och så var så här, varför inte?
Jag vet inte, det är bara det där med att vi liksom ska sitta och beskriva godiset så här. Ja. Men jag kunde ju, vi kunde ju som sagt gjort en sån video nu. Ja då. Och så då hade jag varit lika... Det är inte konstigt att jag gjorde det liksom, då om jag kunde göra det nu. Förstår ni vad jag menar? Ja, det är bara det att vi småpratar inte ens något emellan om någonting annat. Det är bara så här, nej, det är den. Det är tråkigt. Om vi skulle gjort nu... Mer krispig. Like, okay. Mer krispig. Om vi skulle gjort en sån nu så hade du varit tvunget... Att ha liksom folks frågor. Jag kan inte forma en mening här. Men då, ja, exakt, då hade vi behövt svara på frågor eller någonting samtidigt. Vi kunde inte bara suttit där och käkat choklad och beskrivit det. Alltså, fan vad tråkigt. Men va? Nej. Sex av mig. Okej, okay, det här är då vit choklad från Milky Way. Ni alla vet antagligen vad Milky Way är. Eller? Nej, det var inte alls Milky Way. En Milky Bar. Ska jag bara... Nej, men det är en cowboy på insidan också. Men huvudet är admin. Så det är en cowboy på insidan. Fast min är sönder, så jag kan inte visa. Bra. Alltså, nej, för fan. Den var jättetråkig. Och det var typ såhär... Jag vet inte, det känns som den gör dig hes. Det känns som den gör din hals torr. Alltså, det var jättehemskt att äta den. Men, ja, fortsätt att äta den, exakt. Fy fan. Exakt. Usch. Ännu mer choklad. Den heter munchies. Oh, ja. De är goda. Ja, de ser goda ut. De är fan goda, jag har ätit dem efter det. Men de kanske är fem då. Ja. Vad snäll jag. Vi har bara tre grejer kvar att testa nu. Vi kan göra... Ska vi ta sista planen? Eller ska vi bara... Nej. Okej, så... Det nästa vi har är från ett märke som heter Swizzles. Och det ser ut så här. Åh, squashies. De finns i Norge också. De är så goda. Sour, cherry, apple flavor. Okej, jag behöver någonting som inte är choklad nu. Så bara chokladsmaken kan gå bort. Jag älskar cherry. Fast det luktade bra. Den var sur. Herregud, jag får en kick. Alltså gud, jag vet inte. Jag fick en kick. Det där var typ för nikotin. Så tog man surt godis. Här njuter vi faktiskt. Ja. Jag hade aldrig köpt dem. Aldrig igen. Det var så tråkigt. Va? Jag gör dem fem för att vara snäll. Har du ätit dem efter det? Ja, men inte den smaken. Men De är faktiskt jättegoda, de som är rosa och vita. Jag gillar, alltså... Jag har åtit dem en gång. Jag köper så sällan godis. Ja, men då det jag skulle säga. Om jag ska äta någonting onyttigt så är det typ antingen... Bakelse. Eller choklad. Ja. Eller typ glass. Eller chips. Aldrig så här godis. Aldrig plockgodis. Vem gör det? Jag fattar inte barn. Det. Nej, det jo, finns det är, i ja, min ålder som också gör det. Då är de fortfarande barn. För att vem fan liksom är så här, jag ska ha en liten skål med fysikpups. Liksom, ja, exakt. Ja. Nej, jag fattar inte det. Och sen, jag äter ju inte kött, som ni vet. Och i godis så finns det gelatin. Och det vill jag inte äta, för att om ni inte vet vad gelatin är... Det är basically bone broth. Gris skin broth. Nej, det är så här att de tar benen från djuret, lägger i kokande vatten typ, och så här fettet som kommer från benen. Are you fucking kidding? Det är bra att de använder allt av djuret då, så det inte går till waste. Men jag förstår att du inte ska äta det då. Men liksom. Ja, men det känns ju också jävligt äckligt. Gör det inte det? Eller vi måste utnyttja våra resurser. Och det är sant. Jag får mycket. Ja, allt andra var ett värre. Jag gör dem... Nej, fan, jag gör dem två. Alltså, jag skulle aldrig äta det igen. Det är så mycket grejer. Det är mini-whisper. Och den här stora chokladen som heter whisper. Det brukar vara min favorit. Alltså, så här, jag åt den varje dag i Skottland. Alltså, konstigt att jag inte... Sån chokladgodis med karamell inne i. Det går ju typ aldrig fel. Det är ju det med där. Karamell inne i? Nej, den är inte det. Vad är det där då? Det är sån där luftig choklad. Jaha. Den är det jävligt ut som det god. Var karamell i. Nej. Jag vägde 100 kilo för att vara helt ärlig. Jag var så onyttig när jag var. Jag pratade om när jag bodde i Skottland, för jag var jävligt onyttig då. När jag var barn. När du var typ 12? Ja. Girl, du var så smal då. Jag vet, men jag åt ju choklad och donuts nästan varje dag. Varför säger eller du att jag vägde 100 kilo? Nej, jag sa det är konstigt att jag inte gjorde det. För att jag åt som en gris. For real. Men alltså, jag sprang ju runt mycket också, så... Men det är så. Det är så sött och choklad, men det ligger i mitt system.
Ja, jag känner det. Alltså så här, jag känner att allt min insida bara ruttnar nu. But I just keep on eating. Ja. Jag önskar den här så mycket. Alltså choklad är så himla tråkigt. Nej. Alltså, vi kan inte hålla med om något. Nej. Alltså verkligen så ingenting. Så jobbigt. Choklad. Jag vill säga, jag zonar ut. Eller zonar ut, jag tycker. Jag ger en typ en 3. Såhär, 3,5 typ. Nu är den 8. 3,5. Naturgodis är 10 för mig. Och brunost är 11. Naturgodis var så länge sedan. Ja. Det var guilty pleasure. Det var det. Det var så jag blev fet igen. Du vet, för jag var smal. Ni vet kanske inte det här, men jag var ju smal i 2019 när jag hade bott i USA. Ni vänta, var det 2019? Var det 2019? Eller 2018 jag kom hem? 2019. Du kom hem 2019. Är det sant? Jupp. Seriöst? Ja. Okej. Okay. I alla fall. Jag började sakta men säkert äta naturgodis. Och inte de här nötterna. Alltså, vi snackar nötterna, chokladfyllda nötter. Yoghurt. Vad heter det? Man täcker jordgubban i yoghurt. Choklad och yoghurt. Eller yoghurt. Ja. Så blev jag fet, sakta men säkert. För att jag köpte först en pytteliten påse. Blev addicted och köpte till slut en stor påse varje dag. Fy fan, det är så bra. Men jag minns att varje gång jag gick på centret för och gick förbi naturgodiset. Jag skojar inte, varje gång. Det här är typ elakt, men jag gick och plockade godis, alltså så här naturgodiset så här för hand, men jag tog ju bara på den jag skulle äta då. Det gjorde du väl. Men liksom jag minns jag stod där för ett naturgodis. Men så den bästa, fucking dyrt. Den bästa är den här den är någon nöt eller någonting som är täckt i, den heter typ äppelpaj. Ja, jag vet inte. Jag tyckte inte den var så god. Jo, den är typ så här ljusbrun. Fy men jag gillar fan de som vad den släppar. Kokos. Nej, vi har inte samma smak. Obviously. Men jag gillar allt. Alla. I bet you do. Är så goda. Mm. Det var länge sedan. Du gillade ingenting här då? Det var ju lite konstigt. Det var inte naturgodis. Nej, det är sant. Min tabell. Min neogens. Och det här var våran go-to när vi gick på bio. Var det den? Ja. Då var det alltid de här. Vad heter det? Var när vi var på bio. Neogens. Oh my god, ja. Det var biosnäket i Skottland. Ja, och jag vet att de har dem i Norge i alla fall. Alltså jag såg aldrig de här i USA när jag bodde där. Så jag vet inte, jag tror inte de har dem i USA. Så det måste vara brittiskt. Alltså ja, jag skulle typ aldrig äta dem nu för att... Okej, okay, så vi märkte nu att vi inte har filmat på en stund. Så jag vet inte vart jag slutade filma, men... Nu har vi i alla fall testat de här. De här är typ min favorit utav allt här. Alltså hur? Nej. De är jättesöta. Alltså jag tycker de här är så tråkiga. Det där godiset är typ bara socker. Att liksom plocka upp socker. Det liksom har ju ingen smak. Jo, det har det. Ja, men och kanske bara när du tuggar på dem så på... blir de så här. De är goda att tugga ner på, minns jag. Ja, ah, okej. Okay, ja, de är chewy. Ja, chewy. Men jag vet, ja, det är något med godis bara. Så jag väldigt vet, men det där godiset gillade jag faktiskt jävligt mycket. Jag skulle kunna äta det nu. Jag har bara läst på artificial smaken. Ja, det är sant. På godis. Därför måste det vara typ ett bakverk eller chips eller något sånt. Ja, det är sant faktiskt. Okej, okay, fast alltså jag får ju nostalgi av dem. För att jag kommer ihåg att jag älskar dem här som barn. Mm. Men alltså nu... Nej, alltså det är ingenting för mig att äta nu. Men jag gillar så mycket the texture, alltså så här hur de är att bita in i. Det där är så konstigt när jag säger det. Ja, vi har gjort det här andra reageringsvideon nu och det händer ibland att vi säger typ exakt det som kommer liksom. Vi pausar och så är vi så här bla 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 och sen like what? Men det är för att det är fortfarande oss. Jag vet, samma tankar, jag guess. Ingenting ändrar sig. Det här är ju bubblegum-smaken. Ja, jag gillar bubblegum-smaken. De får typ en 7. Well, alltså ingenting var 10. Om mig får en 5. Så vad... Nej, den får en 6. Okej då. Ja, jag ska vara snäll. Okej, så... Snäll mot vem? Vad är vinnaren för dig? Millions är din vinnare. Mm. Ja, min är ju då... Sa vi inte att med Minions? Jag trodde vi sa med Minions. Jag trodde de hette Minions. Ja. Whisper tror jag i alla fall. Det kommer inte ihåg att jag sa någonting högre för någonting annat. Och tack så mycket för att ni kollade på videon. Om ni har testat någonting av det här... Varsågod, vi har testat allt. Så skriv er favorit av det vi testade. Och även om det inte är någonting av det här, men att ni har varit i England och provat någonting annat som är er favorit, så låt oss veta. Okej, varför det är kuttet? Om ni gillar de här videorna och vill att vi ska göra flera så här, smakvideos när vi reser någonstans, så kommentera det. Så gör vi det nästa gång vi reser också. Så att vi kan bli lite mer feta. Ja, precis. Om ni vill feta upp oss så ge den här en like. Nej, men tack för att ni kollade och vi ses i nästa video. Hej då!
Vi avslutar på samma sätt. All right. Det var då den videon. Inte jätte... Kollar vi där nu? Ja, det gör vi. Det var inte jättespännande. Nej. Men alltså, jag tycker ändå att det är ju för mig då, alltså, och för dig säkert nostalgi att se yngre oss. Mm. Och speciellt innan vi var liksom så här komfortabla med oss själva. Ja, eller? Bekväma. Bekväma ja. I oss själva. För att, jag vet inte, det känns som att det där var ändå ganska så här genuint. Bara att det var så vi var. Mm. Vi har utvecklats mer nu, vi är roligare nu. Vi var ganska tråkiga just där i alla fall. Just där, men vi var men inte vi var tråkiga. Sjuka också. Ja. Nej, vi var inte tråkiga, men... ja, jag vet inte som sagt om ni tycker det här är kul. Alltså, vi filmar den här nu innan jag ens har lagt upp första reagerar-videon. Där jag frågade om ni vill ha mer. Så jag vet inte ens om ni vill ha det, men... Jag tror... Jag hoppas det. Jag hoppas att ni kommer gilla den här för videon. För det hade varit roligt att fortsätta en liten sån här serie. För jag sa nyss, jag hoppas att ni kommer gilla den här videon efter att jag har filmat. Jag hoppas att ni gillade den, det var det jag försökt säga. Men nu, låt mig tänka. Vi har några serier på gång. Några vi måste fortsätta. Vi har en Q&A-serie som är ganska lång nu. Typ vi är väl på femte eller sjätte, eller? Vi är på nästa, blir väl femte. Okej, låt mig säga färdigt. Ja. Sen har vi också Finsta-videos. Vi har... Men jag har pratat om det här i en video. Okay. Alla serier som vi håller på med. Så det här kunde också vara en serie. Reagera på gamla. Ja, men jag tänker så här. Att jag vill inte bara reagera på gamla videos. Jag vill också reagera på annat content. Så här, typ första date och sånt där. Mm. Men jag vet inte vad ni vill se från oss. Jag vet inte hur vi skulle reagera på det ens. Jag tror inte jag är så bra på det. Tror du inte det? Jag känner att jag kanske hade varit det. Men jag är ganska negativ av mig. Som ni säkert märker, jag är så här dömande reactor. Ja, men jag är inte så här. Jag är ingen comedian, så jag hade inte kommit på saker liksom så som Cody Coe gör. Men det går bra. Vi kan kanske göra det ändå. Men beror på vad vi hade reagerat på. Säg vad ni vill att vi ska reagera på. Om ni vill ha mer av att vi reagerar på gamla videos. För att jag har typ 128 privata videos, såg jag nyss. Mm. Så det finns en del att reagera på som inte finns för er att se liksom. Och sen... Om det finns annat content ni vill att vi ska reagera på. Vi kan ju reagera på andra YouTubers typ. Det hade varit roligt. Det hade varit roligt. Döma andra. Ja, vi kan döma andras gamla videos. Oj! Den vore sjuk ändå. Så vi kan hitta på andra. För ja, typ gamla Linalborg. Oh my god. Det så jävla. Linalborg är alltid ditt exempel. Jag vet. Men det är typ den andra jag vet. nej, men alltså ja, säg vad ni vill ha från oss för att vi gör det gärna, mer än gärna gör vi det. Så gör det och tack för att ni kollade, säg vad ni tyckte om videon vi reagerade på. Om ni har kollat så här långt. Och säg ifall ni hade sett den videon innan. Ja. Gör det. Ja. Om ni har kollat så långt, ska du säga det där med russekort? Om ni kollat förra videon till slutet så hade ni vetat vad det där betyder. Det är så mycket referenser i mina videos att ni måste nästan, se allt. Ni måste nästan se allt för att fatta vad vi pratar om. Med binoculars så att ni kan liksom med varje detalj. Ta anteckningar också. För att ibland så brukar du skriva typ en liten text typ här uppe eller något. Eller gömma det. Ja, det är lite. Det vet ni som kollar hela videon. Ja, nej, men om ni har kollat så här långt, kommentera 2 av 10. Ja, gör det. Vi hörs i nästa video. Antingen med eller utan Kaja. Utan. Antagligen. Okej, men älskar er. Och vi som sagt hörs då. Okej, hejdå!